Jo då, nu ska råka göra här. Här ska råka få se det. Korsen svela blir till utav mela. Sätt på banken det du träng till en färgen går med. Kefir gärna surna över datorn. Späs ut med ägg och vimmela. Natron ger den rätta smaken. Så har du en rör utav mela. Fortsätt och röret ska svälla. Ta i socker som i karamella. Bakepulver kan vara bom och ej fälla. Men då kan det få känns. Häns och främligt smör och socker. Som ska smöras på till slut. Varm upp, steka panna, stek i mig. Brättas pent i to. Och för du startar sen.